Okej, uppgift 1107. Det är division av negativa tal. Det är samma princip där också. Om man ser två olika tal, olika tecken, ett positivt och ett negativt tal, så hela tiden resultatet blir negativt. I det här fallet är negativ 15. Den där tre är som sagt, om det finns inget tecken, det är hela tiden positivt. Så har vi ett negativt 15 och ett positivt tal. Det är 3. Så har vi negativt som resultat då, och det är 5. Och sen ser ni här att vi har två negativa, negativ 45 i B. Nu då är jag i B. Och negativ 5 då. 45 dividerat med 5 är det 9. Och det är positivt. Så låter vi så, bara så. Och sen vi har ett positivt, alltså 36 är ett positivt tal. Och vi har ett negativt tal, det är 6. Det blir olika tal då, olika tecken. Det blir negativt. Och det är 6. 36 delat på 6 är 6. Och sen ser ni här nu, vi har två negativa tal igen. Så har vi 32 dividerat med 8. Är det 4. Och vi har två negativa tal, negativ 32 och negativ 8. Och det blir positivt.